En fallhammare används för att slå ner pålar i marken. Den ska vara utformad så att den vid stöten förlorar hela sin kinetiska energi. Vid pålningen släpps hammaren 4,0 meter ovanför pålen. Stöttalet mellan hammaren och pålen, som har massan 300 kg, är 0,30. A. Vilken massa ska fallhammaren ha? B. Vilken hastighet får pålen omedelbart efter stöten? C. Hur stor blir procentuella förlusten av mekanisk energi? Vi tar och ritar upp förloppet i de olika skeendena. Ja, uppgiften här som vi börjar med har vi då fallhammaren. Massan M1 kallar vi den för. Och här nere har vi då pålen. Delvis nedslagen i marken. Och höjden från fallhammaren till pålen betecknar vi med H. Det är utgångsläget. Sen nästa skede, då tittar vi på det hela precis innan fallhammaren träffar pålen som vi då har. Där fortfarande. Och fallhammaren har då fått en hastighet som vi kallar för V1. Den här hade massan M1 och pålens massa kallar vi för M2. Det här får vara omedelbart före stöt. Och så ritar vi upp hur det ser ut omedelbart efter stöt. Ja, omedelbart efter så har inte pålen hunnit röra sig någon nämnvärt, så vi ritar den i samma läge som förut. Och fallhammaren har vi kvar i ungefär det här läget. Vi sätter dess hastighet vid ett primärt generellt. Och sen får vi gå in på vad den i själva verket är i det här fallet. Pålen antar vi fått en viss fart V2 prim precis efter stöten. Och i ett sånt här stötförlopp så är det alltid lämpligt att lägga in en axel som anger positiv riktning för våra hastigheter som vi använder. Så där. Och det här var alltså efter stöt. Omedelbart efter stöt. Och då kan vi börja med att hitta ett uttryck för slagklumpens eller fallhammarens hastighet omedelbart före stöt. Fallhammarens hastighet omedelbart före stöt. V1 skriver vi som roten ur 2GH1, samband nummer 1. För det är helt enkelt fritt fall och då behöver vi inte göra någon speciell uträkning för att få det här uttrycket.
Sen kommer jag säga det att rörelsemängden för ett system bevaras vid stöt. Men det där gäller ju bara under det att man inte har några yttre krafter som påverkar systemet under stöten. Men vi ska titta på hur det kan fungera i det här fallet. För här har vi tyngdkraften som verkar både på fallhammare och påle under själva stöten. Och har den här börjat röra sig så har vi då friktionskrafter från marken som också påverkar. Så vi tar det hela från grunden och startar med impulslagen. På systemet. Hammare. Plus påle. Och den ser ut som integralen av summa FYDT från T1 till T2. Är lika med stora P2 minus stora P1. Samband nummer 2. Men stöttiden T2 minus T1 är mycket kort. Och summa FY, och det är yttre krafter på systemet. Sådana som tyngdkraft. Friktionskraft från marken. De är av begränsad storlek. Och det gör att det här uttrycket, integralen från T1 till T2, summa FYDT, kan vi sätta ungefär lika med något. Det vill säga vi kan försumma de här ytterkrafternas inverkan på systemet eftersom stöttiden är så kort. Så. Och P1. Ja, det är ju bara bidraget från hammaren. M1. V1, samband nummer 4, P2, M1, V1 prim plus M2, V2 prim får vi då från den situationen efter stöt. Så sätter vi in ekvationerna 3-5 i vår ekvation 2 här. Så får vi vänsterledet, integralen här. Det blir 0. Det är lika med M1. V1 prim plus M2 V2 prim minus M1 V1, samband nummer 6. Men sen hade vi ju att
fallhammaren skulle vara utformad så att den vid stöten förlorar hela sin kinetiska energi. Det innebär ju att hastigheten, eller farten den har efter stöten, är noll. Men vid ett prim är lika med noll. Varför vår ekvation 6 blir M1 V1 är lika med M2 V2 prim. Eftersom fallhammaren tappar hela sin kinetiska energi så blir dess hastighet efter stöten lika med noll. Så vi skriver. Men V1 prim är lika med noll. Varför vår ekvation 6 blir M1 V1 är lika med M2 V2 prim. Som då är vår ekvation nummer 7. Sen får vi utnyttja vad vi känner till om stöttalet. För stöttalet gäller E är lika med V2 prim minus V1 prim. Det är relativa hastigheten mellan fallhammar och påle efter stöten dividerat med V1 minus 0 som är relativa hastigheten mellan fallhammar och påle före stöten när pålen är stilla. Och det där blir då, eftersom V1 prim är lika med 0, V2 prim genom V1. Vi multiplicerar upp båda termerna med V1 så att vi får E V1 är lika med V2 prim. Det kallar vi för samband nummer 8. Fallhammarens massa vill vi ha. Och den har vi ju med i vår ekvation 7 här. Så det gäller att få ut den på något bra sätt. Och ett sätt för att bli av med till exempel den här hastigheten V2 prim som vi inte vet någonting om. Det är att dividera ekvation 7 och 8 med varandra ledvis. Vänsterleden i sjuan och åttan, den blir då M1 V1 genom E V1 är lika med M2 V2 prim genom V2 prim. Och då får vi, eftersom vi kan dividera båda leden med V2 prim, eller dividera täljare och nämnare med V2 prim. Och här kan vi dividera täljare och nämnare med V1. Så får vi helt enkelt att M1 är lika med E gånger M2. Som vi då kallar som samband nummer 9. Och numeriskt. M2, den var ju 300 kilo. Och E
var lika med 0,30. Som ger, om vi sätter in i vår samband nummer 9, att M1 blir 90 kilo. I B-uppgiften frågas det efter vilken hastighet som pålen får omedelbart efter stöten. Och det är ju den här storheten V2' som det är frågan om. Och här har vi ju i vår ekvation 8 ett behändigt uttryck för V2' som vi använder oss utav. Så vi skriver på 8 igen. V2' är lika med i V1. Men V1, ja, den har vi ju redan ett uttryck för i vår ekvation 1. Enligt. E gånger roten ur 2GH. Samband nummer 10. Och numeriskt. Ja, E hade vi till 0,30. Och H var ju 4,0 meter. Så ger det i vår ekvation 10 att V2' blir 2,66 meter per sekund. I C, hur stor blir procentuella förlusten av mekanisk energi? Procentuella energiförlusten N är lika med E före minus E efter. Genom E före. Gånger 100. Som vi kan skriva som 1 minus E efter. Förkortar bara E. Genom EF. Gånger 100. Samband nummer 11. E före. Ja, det är ju den kinetiska energin som fallhammaren har just innan den slår i. Så den blir M1 V1 i kvadrat genom 2 och EF EE M2 V2' genom 2. Då är det bara polen som rör sig ifall hammaren står stilla. Så insättning i 11 ger då att N blir lika med 1 minus M V2' i kvadrat genom 2 dividerat med MV1 i kvadrat genom 2 gånger 100. Samband nummer
12. Men så hade vi ju att V2 prim var lika med 0,30 V1. Och det ger i vår ekvation 12 att N kan skrivas som 1 minus ja, här ska det stå en tvåa, M2. 1 minus M2, parentes 0,30 V1. I kvadrat genom 2. Dividerat med M1, som vi då ska ha ett M1 för där också i vår ekvation 12. V1 i kvadrat genom 2 gånger 100. Och sen kan vi ju dividera bort V1 i kvadrat. Och kvar får vi då 1 minus M2 dividerat med M1 gånger 0,30 i kvadrat gånger 100. Och det där blir 1 minus 300 som var M2 genom 90 som var M1 gånger 0,30 i kvadrat gånger 100. Och det blir 70. Återstår bara att skriva svar. A, 90 kilo. 2 signifikanta siffror måste ju vara det som gäller för den här uppgiften i svaret. B, 2,7 meter per sekund då. Och C, 70%.